att börja se att det finns mer. Ja, det finns mer. Jag ser kassan överallt. Ett par stycken i varje hand i ett land. Där köptes den i stor. Dessa väldiga behov. Varför finns de? Var kommer de ifrån? Finns det någon här som vågar ge ett ärligt svar? Och det kommer den inre rösten. Och den sjunger så fin. Känna kärlek igen.